Fredrik och Bengt i Garnin 60 seconds här. Äntligen fredag. Äntligen fredag, vi är glada. Vad har vi för spaning på stan? Vi har varit ute en del och haft roliga insikter. Ja, vi tog en lunch på Reload som är en härlig salladsbar som finns på ett par ställen. Och noteringen vi gjorde där är att det står lite finurligt vid kassan. Cash är inte längre king. Och de har dessutom självhjälpstationer, för det kan bli kö på luncherna så man kan beställa själv och så sätt slippa kön och hämta ut grejerna då. Det är första spaningen. Ja, och Telia som vi besökte för några månader sedan fick jag vänta jättelänge på att få hjälp. Jag skulle bara köpa ett litet mobilcase. De har infört också en väldigt enkel checkout med scanning möjlighet. Så det går väldigt fort att handla där, så bra jobbat. Det var inte roligt, för det sa ju du att de borde skaffa, och nu finns det där på riktigt. Det går undan. Ibland räcker det bara att tänka, det så kommer det. Och restauranger, Urban Deli. Ja, vi ska faktiskt efter jobbet dra, jag och Fredrik, tänkte vi solen här, gå upp till takterrassen. Där man kan köpa lite, och då har de infört en grej som vi vill testa, att du beställer vid bordet. Och då scannar du en QR-kod tydligen, och så kommer menyn upp, och så betalar du i appen, och så kommer de ut och levererar grejerna. Så lite som automatiserad bordsbeställning, så det blir spännande att testa. Det är ju annars mest e-handel som får de goda nyheterna här då. Vad har du för spaning på det? Ja, men Martin Edenström som driver den fantastiska sajten mkse.com har ju väldigt mycket bra spaningar, framförallt inom e-handel. Så den följer vi. Den tycker vi ni ska följa också. Men han sa en rolig grej där, att han skulle göra en spaning. Han skriver lite artiklar. Och då sa han att han hittade alla goda exempel i e-handelsbranschen faktiskt i dessa tider. Så det var kul att höra. Ja. Vi hade ju några andra som Urban Deli, men det är kul. Och en trend också som Nets har gjort spaning på, det är att det finns många mindre bolag som nu inför e-handel på sin sajt. Lite digital experience-plattform som vi pratade om tidigare, att man från en sajt kan koppla på betalningen. Nets Easy som den heter då. Ja, vad har du sett för roliga bolag där? Ja, nej, men det är så här att i och med att det är så lätt att komma igång och de här tiderna kräver snabb omställning för vissa, så är det helt nya typer av kunder som börjar med det, som man faktiskt kanske inte alls kunde tro för några år sedan. Det kan vara allt från sockerbagare till sotare, och det är ju, ja, även mer traditionella affärer också. Så kul att se att man testar nya vägar. Och Nets är betalösen där, kämpa till med betalningar. Mm. Och det har hänt lite där på den sidan också med lite ajabaja, så här får man inte göra längre. Ja, nu är det regeringen minsann som går in här och reglerar upp att man får inte längre ha kredit som förval i kassan på betalmetoden. Mm. Men stepp, det var en rolig steppler, heter det? Ja, nu är det veckans grej. Ja, det är faktiskt. De har ju lanserat för ett tag sedan en e-handel i en app. Men det är en hälsoapp faktiskt. Så att du, när du steppar och så att säga går och motionerar, så får du poäng. Så de lite gamification. För ju mer man går, ju mer rabatter kan man få. Ja, du kan växla in de här poängen mot rabatter då. Så de har väl erbjudanden tillsammans med dem. Fantastiskt fräckt. De har över 25 000 användare och sitter på över 100 000 aktiva användare i appen. Så riktigt kul att det går bra för steppler. Ja. Ett annat bolag det går bra för, riktigt bra för, är ju Bygg Hemma. Wow. Och 200 miljoner webbesök per år har de. Ja. Och det här resulterar i fina siffror, försäljningen. Ja, verkligen. Vi gillar att prata miljarder, och här är verkligen miljarder. Över 6 miljarder, sikta på 10. Och de dominerar faktiskt totalt digitalt, för att använda deras egna ord. Grattis, det är fantastiskt kul. Ja, det är 25% ökning på... Ja, för vissa har gjort över 30 förvärv, så att det är ju en koncern. Men oavsett, de har haft organisk tillväxt också, så otroligt stor affär. Mm. Ja, spännande. Vi vill också göra lite shoutout till en kollega till oss, Ola, som har pratat om humanity. Mm. Mänskligheten, alltså hur den slår ut tekniken i många fall. Ja. Ni får gärna läsa den mer på Star Republics hemsida. Och det är väl viktigt att ta med sig från den då. Ni får läsa själva såklart, men det vi tycker man kan ta med sig är att i automationens tidvarv som vi lever i, att man inte glömmer av det mänskliga som man faktiskt kan komma väldigt långt med. Ja. Så... Och mycket kundtjänsten som vi pratade om tidigare. Ja, det är ett exempel, absolut. Att man inte missar den aspekten, för den kan vara nog så viktig, och allting går ju inte att automatisera heller. Nej. Sen var det en rapport som handlade om tech-trender inom e-handel. Ja, den har du läst. Ja. Vad tar du med dig från den här rapporten?
Det är väldigt intressant, nu är inte någon tekniker på det sättet, men man kan se fyra stora trender de pratade om. Det var en att hur vikten av frontend, att det blir mer fokus på frontend jämfört med backend. Mer utveckling på sajter läggs i frontend. Och för det så har man då också sett en trend med Graph QL. Just det. För att underlätta då för frontendare, gör att man behöver mindre kod, man kan nyttja API:er som finns där ute, mindre testning och sådär behövs då. Ja. Och sen allt mer byggs med microservices. Just det, det har vi pratat lite om. Och också mycket för Unified Commerce kundresan, stötta att informationen finns på ett ställe. Och att man bygger små tjänster istället för en större kanske. Så det blir helt enkelt flexiblare med snabbare samtidigt. Lite Lego, Legokloss-tänket där. Ja, så håll utkik på det, läs rapporten. Den sista grejen var cloud också, som har gått en förändring. Vad händer på det området? Ja, cloud, vi pratar så mycket om det. Ja, exakt. Vi pratar mycket om alla vad cloud. Till första fasen av cloud har varit mer att man har lagrat saker i molnet. Ja, som en server. Som en server, precis. Men det man ser nu och som kommer bli framåt, det är att tjänster utvecklas i molnet. Ja. Vilket då man nyttjar andra tjänster, man kopplar samman det och det blir mycket mer ett ekosystem, ett nätverk helt enkelt av tjänster och applikationer och lösningar. Så utvecklingen sker allt mer i cloud också. Så stark trend där, ha utkik på det. Ja, det var bra. Fair use. Ja, fair use är nästa bra grej. Det har vi som tema, hållbarhet, användare. Och vi tog upp Boozt för ett tag sedan. Ja, och jag tycker den är spännande. De har ju ett fair use-tänk som de har som policy. Och jag tycker det är väldigt fint. För det är ju om du har onormalt beteende i returerna igen. Mm. Så de har faktiskt, som de kallar det så fint, pausat 9000 kunder. För att de haft väldigt mycket returer då. Mm. Och detta leder ju till färre onödiga transporter och också mindre tryck på personalen. Mm. Så att man inte använder resurser fel då. Och det har faktiskt, även om det bara är 0,3% av deras totala kundstock, de har väldigt mycket kunder då givetvis, så blir det en stor påverkan och i deras fall på lönsamheten också givetvis. Påverkan på naturen tror jag har också sett med minska papperskvitton och det är fler och fler som går tydligt trenda, lite som du inledde med här med cashless, kontantfritt. Jag är så glad över den här trenden personligen, för jag så många man hamnar på 7-Eleven och frågar om jag vill ha kvitto så hamnar det rätt ner i papperskorgen. Det är resurslöseri. Här pratar vi hundratusentals träd som kommer sparas årligen på att vi går upp till digitala kvitton, och sist ut här nu är Åhléns med potentiellt 2,3 miljoner användare. Så det blir mycket kvitton som man kan få digitalt. I det här fallet är det att du kan få dem in i Kivra som jag driver på när vi räknar. Väldigt enkelt sen när du ska göra reseräkningar eller annat. Och du har ju två kvitton i alla fall. Du ska leta efter dem senare och inte tappa bort dem. Så det finns många positiva aspekter. Det är otroligt roligt med den trenden. Med det så tar vi och säger helg!